morgon allesammans och välkomna tillbaka till en ny vlogg. Alltså jag somnade i blött hår igår och jag ser ut som ett troll. Det står ju åt alla håll. Jag gillar att duscha på kvällen och är för lat för att föna det. Och skulle jag föna det så blir mitt hår alltså 10 gånger större. Jag vet inte vad det blir. Jag har så mycket hår på skallen så att när jag blåser då är det som att allting bara sväll. Ja, sen har jag lite självfall också, så det är som smålockigt. Jag vet inte. Jag vet inte riktigt hur det här är. Så jag måste ta och kamma mig och kanske platta till det eller någonting. För det här, så här kan jag inte ha det. Så det blir som slickat efter sängkarmen här också. Mitt hår har verkligen ett eget liv. I feel pretty, oh so pretty. Jag vaknar alltid med världens fulaste hårdag. Men nu känner jag att jag måste agera. Jag kan inte ligga här hela dagen. Jag har egentligen inga planer för idag. Men någonting måste jag hitta på. Ja, jag ska visa er. Som mitt hår. Det är som en farbror i håret. Så bortse från allting som står på bordet nu. Men kolla så himla fint. Alltså wow. Häromdagen så köpte jag och Jimmy ett nytt soffbord. Och alltså jag har velat ha det här så himla länge. Det är i svart matt stål. Järn i benen. Och en tjock, fin, mörk... Vad är det här för fläck? Tjock, fin, mörk träskiva. Alltså så jävla snyggt. Alltså jag är så kär i det här bordet. Materiella ting kan man verkligen bli kär i. Ja, men det är så snyggt. Jag älskar det jättemycket. Gud vad ljus det var här. Det var inte bra väder heller. Det är jättekonstigt väder idag. Jag måste bara ta och städa bort lite här. Det är jättestökigt här hemma. Där har vi en tvättpåse också. Alltid samma sak. Jämt och ständigt. Men ja, jag var typ sugen på att göra yoga nu på morgonen. Eller förmiddagen. Klockan är ändå snart 11. Jag har inte gjort yoga på hur länge som helst. Jag saknar det verkligen. Jag har jätteproblem med min haft. Eller mina ljumskar eller vad man ska säga. Jag har ofta värk nere i ländryggen. Och vad det kan bero på det är väl förmodligen att jag är för stel i runt bäckenet. Alltså musklerna runt bäckenet. Så jag var jättesugen på att göra yoga. Bara typ så här yin-yoga eller någonting. Och öppna upp hela jävla höftpartiet. Men! Där står vårt gamla bord. Och den här ytan brukar jag göra yoga. Eller träna eller vad jag nu brukar göra. Var ska jag ställa det där då? Det är ju ganska stort. Som ni ser, mycket grejer här. Jag måste städa idag och det är det enda jag gör när jag är ledig. Har jag en ledig dag då städar jag. Men jag ska försöka hitta en plats till det här bordet. Bara en tillfällig lösning. Vi måste ju slänga bort det här. Det är trasigt för övrigt. Det är därför vi köpte ett nytt bord då. För att det gamla var trasigt. Men jag måste som skjuta iväg det en bit. För här kan det inte stå. Jäklar skönt det där var. Det bästa med yoga är ju faktiskt avslappningen efteråt. Det är så skönt. Ja, ligga med kuddarna under benen. Jag gjorde ett yin-yoga-inspirerat pass. Det är på svenska. Specifikt för att öppna upp höfterna. Jag kan länka videon i beskrivningsboxen ifall någon av er är sugen på att testa. Om ni inte har gjort yoga förut eller om ni har gjort det men vill testa det här programmet just för det var jätteskönt. Alltså det känns i höfterna nu att de är utstretchade. Oh. Jag ska låta kroppen befinna sig i det här lugnet en stund till och sen ska jag äta lunch. Jag filmade ingenting på lunchen för den var riktigt jävla tråkig. Jag gjorde köttbullar och Harry kommer. Ni hör ju där hur tråkigt det var. Men jag har hunnit spela in en video. Och den kommer att komma ut efter den här vloggen. Men det är en sminkvideo. Jag har just tvättat bort det så jag är lite rödrosig och jävlig. Men ja, det är en sminkvideo med en twist. Så att håll utkik efter den vet ni. Och ni ser att jag har fått i ordning lite på håret också.
Mitt morgonfriss är borta. Men jag är lite fläckig i håret, ser jag. Varför det då? Varför ska det vara så? Gympan ringde nyss och vi ska mötas nere på ICA och handla lite middag. Det är ju trots allt fredag. Då blir det fredagsmys och god mat. Ja. Och jag måste ladda kameran också för det är bara 18% kvar. Och det här går inte ha så. Så att vi ses på en stund. Jag sitter och tittar på Facebook och de brukar ju ploppa upp så här minnen på Facebook när man öppnar appen. Ni vet vad det handlar om. Och då har det kommit upp här ett minne för 6 år sedan. När jag, Olivia och Emma hade spelat in en låt. Eller hade skrivit en låt. Och vi skulle få fara in och spela in den live på Umeå Open. Alltså, det var så jäkla kul. Men det är så jävla länge sedan. Om cirka en månad drar vi till Umeå för live-inspelning för Umeå Open. Längtar så jävla hårt. Alltså, det är 6 år sedan. Alltså, 6 år sedan. Det är 2011. Då gick jag... Vi gick vid ettan eller tvåan på gymnasiet. Vi skrev den när vi gick i ettan på gymnasiet. Vi gick i samma klass, sett nosarna. Och ja, men vi skrev den här låten och så spelade vi upp den på våran skolavslutning, eller vad man ska kalla det. Och alltså, den låten är faktiskt ganska bra. Jag kan spela upp den för er. Jag har den faktiskt inspelad från skolavslutningen. Den finns här på min YouTube-kanal. För förut har jag haft YouTube jättelänge, men jag har ju bara lagt upp när jag har typ sjungt och sådär. Jag och så Emma Öberg och Olivia Schönfeldt, så sitter vi småttingarna. Vad har vi, 16 år kanske? Det är skitdåligt ljud bara, så att förvarna. Jag sjöng någon gång också här. Oj. Alltså, hur söta var vi inte? Små tjejerna på gymnasiet och skriver en låt. Och att vi fick fara till Umeå Open och spela in den live. Det är ju helt sjukt. Egentligen. Alltså, vi var inte på själva Umeå Open-festivalen. Utan vi fick spela in en live-video, eller vad man ska kalla det. Ja, som fanns på deras hemsida. Åh, så kul! Jag vet, jag hade en annan blogg förut som hette varemynmusiklova.blog.se. Och då, jag hade ganska mycket läsare på den faktiskt, back in the days. Och Umeå Open, vad heter det? Hammock Session heter. De kontaktade mig, de skrev en kommentar på min blogg, för jag hade lagt upp den här videon då, tror jag. Och de bara, åh, fint, bra jobbat. Vill ni komma och spela i Umeå typ in en live video? Vi bara, ja, gud vad kul. Så vi for en dag. Jag vet, mamma skjutsade oss och då satt vi på en butik som Anja Perssons fru. Hon är från Umeå. Jag vet inte om de kanske bor fortfarande i Umeå, men hon hade en butik i Umeå förut. Jag vet inte om den finns kvar. Men på den butiken satt vi i alla fall och spelade in. Alltså, fränt inte det då? Jag tyckte det är skitcoolt. Och det är 6 år sedan. Det kändes som att det var... Jag vet inte. Inte så länge sedan i alla fall. Jag vet dock inte. Jag kan kolla om jag hittar den här Hammock Session. Umeå Open Live Shota Hoyt grejen. Men jag tror inte att den finns kvar. Men jag kan se om jag hittar den. Och hittar jag den så länkar jag den nedanför den här videon. I beskrivningsboxen. Men vill ni lyssna på hela låten så finns det på min YouTube-kanal. Typ längst ner, eller om ni går på videolister, vad heter det? Spellister. Då har jag en spellista som heter Jag sjunger typ. Så det är typ alla videos där jag sjunger. Så där kan ni också titta. Den är längst ner. Hörrni, jag hittade den. Jag trodde inte det här skulle finnas kvar. Men åh, alltså jag länkar den här i beskrivningsboxen så får ni också lyssna på den. För att, gud vad kul! Jäklar!
Jag ska typ höra av mig till Emma och Olivia om de vill spela in en nyare version av den här, så kan vi lägga det på YouTube igen, för att vi har bara den här inspelningen från skolavslutningen och den är inspelad med mobiltelefon, så att det är inte så jättebra kvalitet. Men det skulle vara skitkul att spela innan typ i en studio eller filma innan bättre med en bättre kamera eller någonting så det blir bättre ljud. Så det blir skitroligt. Oj, nu ringer Jimmy. Fan vad rätt jag blev. Hallå? Jag vill bara handla. Vi har ätit inte middag riktigt än, klockan är 10:04. Vi köper såna här. Mozzarella sticks! Var har vi de andra då? Ser det ut? Så har vi såna här, vad heter det här då? Chili cheese. Lite fredags snacks before dinner. Ser det ut? Nom nom nom, mozzarella sticks och en chili cheese. Jag tycker inte om chili cheese, jag får ont i magen. De är så jävla starka. De här älskar jag, i alla fall Max egna. Smuliga de va? Nej, Max är mycket bättre. Jag tänkte bara göra maten, jag är så jävla hungrig. Ska göra, vad heter det då? Club sandwich! Ska jag ha club sandwich? Så. Club sandwich! Club sandwich med sötpommes till. Came home late last night with somebody new. We smoked and drank. Helvete så mötte jag väl. Nu tänkte jag sminka mig lite grann. För ikväll ska jag på party. Nej, det ska jag faktiskt inte. Tror du eller ej? En helg utan fest. Ska jag höra på någon musik, tänkte jag. Nu ska vi se, var fasen har vi Spotify? Justin Bieber har ju släppt en ny låt. Den var jättebra, tror jag. Ska vi lyssna. Bra jobbat Justin. Nu ska jag sminka mig lite grann. Faktiskt städa här nere i min låda. Var jättefint. Jag tänker inte visa. Det är inte alls så jävla snyggt här nere. Jag ska ju verka med om och organisera. Tot. Jag får bli en annan gång. Ja, jag ska ju vara med Jonna och Fia ikväll. Och ja, som jag sa, vi ska inte parta för en gångs skull. Vi ska spela minigolf. Det ska bli skitkul. Jag är riktigt totalt sämst på det, men det kan vara kul att göra någonting annat. Så det ska bli skitkul att träffa dem ikväll. Jag har inte hängt med dem. Jag hängde i måndags, men det var länge sedan vi såg, känns det som. Så det ska bli jättekul att träffa kärringarna igen. Nu är jag klar med make-upen i alla fall. Jo, vad gul jag är i de här lamporna. Det vart ju inget special. Bara lite coverage, some brows and some mascara. And jag har gjort bara läpparna, typ. Helt okej för att fara på minigolf. Men vad är klockan? 6:15. Så jag ska bara byta om lite grann. Jag tror att jag kör på mina nya springbyxor. Vad heter det? Löpartights. Idrottskläder. De här gråa. De är så jävla sköna. Jag ska kunna bo i de här. Och någonting upp till. För jag kan inte fara i den här jävla. Den är för fan kort. Sen ska vi fara och göra lite aktivitet. Hej där älskling. Fan så kul på restaurangen. Gud så snygg. Den var ju typ glans. Den är ja faktiskt. Lite silver. Jag gillar att den var som tung. Kolla. Så det är hela mönstret. Leopard. Och så kan man hänga ihop den här så den blir lite mindre då tror jag. Någon jävla snygg var han ju. Fan snygg. Riktigt jävla snygg. Den är ju sjukt snygg. När ska jag fan börja bo i? Bo i väskan. Den var jättefint. Den var ju som en ganska snygg färg ändå. Den var riktigt fin. Lite glitter. Och så kände att den är som tung. Ja, den var en rejäl väska. Ja. Tror du är den svart? Ja, faktiskt. Det här är min typ av väska. Riktigt snygg. De
Bra jobbat, Helene Torsgården. Ja. Jag är så otålig när jag gör det här. Vad i helvete. Hur många har du nu? Tredje nu. Ja. Freddy, är du äldst? Alltså, vem är minst? Vem tror ni är minst? Hon drar stål. Oj. Är du minst, Jonna? Jo. Det är bra hejaklack. Vi är inte stort raket att klättra över. För att bada. Det brukar ju vara varmt i vattnet. Ja. De har ju typ här uppe. Herrjävel. Vänta, men här är tung. Sätt du på han? Nej, jag vill inte komma igen. Ja. Tre. Går det bra, Jonna? Den här matchar ju mig. Kan man rida på älg? Ja, det tror jag säkert. Jag kan ju inte älgfarmen. Jonny, Liam och Freddy. Yes! Woohoo! Ja, förstöda mig inte, snälla. Jag är bara runt. Jag blir ledsen. Jag blir ledsen. Alltså. Ja, det blir ju vad gärna. Nej! Men gud, jag ser vad. Fyra mellan puckarna. Freddy. Freddy. Nej. Själv. Alltså, varför ligger han här? Snusk. Nej. Nej. Tre. Eller, ska vi dela? Uno, dos, tre. Dela. Kolla, jag matcha. Jag matcha. Vart matchar du? Här. Rosa boll, rosa naglar, rosa nalle, rosa jacka. Segerglassen. Jonna förlorade och fick hon betala. Woohoo. Det är som en filé på han. Nej, det är isglass. Isglass på. Min har en borta. Borta. Hej. Nu är jag hemma igen. Gud vad mörkt det är ute nu. Alltså det är kolsvart ute. Man skulle kunna tro det är mitt i natten, men klockan är bara 10. Så det har blivit så himla mörkt nu. Det är ju rent tragiskt. Vi går mot hösten. Men vi har haft svinkul ikväll. Alltså, jättetrevligt. Och sist ni såg var ju när vi åt glass. Vi gjorde så att den som förlorade skulle bjuda de andra på glass. Oj, det var sjukt mycket barn där också. Jag hade inte räknat med det. Det var två små tjejer som sprang på banan när vi spelade. Och de var ju lite betuttade, kan man säga. Nej, men de tyckte det var intressant när jag var där att spela. Så de kom med massa tips. Och skulle prata engelska. Och det var som en väldigt liv på dem där. Lite psykande kanske, men det gick ändå bra. Men sånt som man får räkna med när det är mycket familjer som kampa. För att, ja, vi var på Vitberget här i Skellefteå. Och där har de en golfbana. Och sen får vi till en replokal. Va? Vadå? Du. Där. Jimmy? Vad är det för någon? Vill du se en film sen? Ja. Ja.
Men när vi for till en replokal där Axel var och så några fler killar som vi känner. Och de drack öl och spelade, så vi for dit och hängde en stund. Jag spelade trummor bland annat. Jag har gjort det på typ 4 år. Ja, typ 4. Sen jag slutade gymnasiet har jag spelat trummor. Så jag var lite ringrostig. Men det var jättetrevligt, vi var inte där så länge. Men jag tänkte avsluta den här vloggen nu. Nu får det vara bra. Vi ses i nästa video. Hej då! Aj!